ska äta en snygg tjej kul. Stick härifrån då. Är du kåt nu eller? Vad snackar om? Du ligger och gnider dig mot mig. Det var du som ville ligga i soffan. Ja, men det är du som ligger och gnider. Ja, okej, okay. Ja, jag är skitkåt, Hampus. Speciellt på din lilla spänningsröv. Ja, det är det ju. Ja, ah, det är det. Jag känner det. Ja, var försiktig bara. Åh, oh, fy fan, äckligt. Åh! Oh! Sätta på det, vet du då? Mm. Fuck you. Yes, I fucked you. Hallå, Pierre. Kolla, jag smyger eller? Nej. Vadå då? Du kan inte bli snygg. Du, jag ska ut en sväng. Ska du med eller? Nej, jag stannar här. Kom igen nu, fan. Vadå, det här kan du göra när som helst? Nej, jag vill göra det idag. Vi kan gå till en bögklubb om du vill. Hä? Ska du få någonting? Det var ju så länge sedan. Mm. Alltså, det är väl säkert du är så sur hela tiden. Ja, det är säkert därför, Hampus. Han sitter och surar då. Du kan väl ringa om du ändrar dig nu. Hej då. Vad tyckte du då? Ja, vad söt. Ja.
Någon. Är du kär? Ja, då. Ja, ja, ja. Köper jag en jävla bamsig igen. Mm, en sån kram. Jag känner på dig. Nej. Nu. Nej, nu blir det suddigt. Där. Nu har jag. Cupen.